haft det. Hur ska jag veta det, Per? Jag är ingen tedrickare. Men välja något. Nej. Det blir något black tea. Inte ens. Det är alltihopa. Ja, nu är jag menar något av dem. Okej. Det vet jag. Jag vet inte. Skål. Skål, välkommen. Tack. Trevligt att jag får komma hem. Skål. Skål. Ja, jag har tapserat om. Vad heter nu det? Red Fox. Red Fox. Har du då rädd? Japp. Okej, okay. Då har vi varit på Kensington Palace. Yes. Äntligen. Äntligen, men det var inte nöjd av. Ja. Det var bra, men inte mer. Mycket museer. Likt Landes Palace, som ligger en bit här på morgon, som vi tog fjol. Ja. Men det var några rum som var bra, och det var framförallt State. Yes, Kings and Queens. Så man fick se lite av det. Mest Kings. Mest Kings. Ja. Mm. Den stora salen med Queens var häftig också. Ja, om den hade varit försett med silke och 200 tavlor och sånt som det var för persiska mattor. Men ja, det är gjort. Nu är det gjort. Jag vet, det behövde stämma. Imorgon blir det. Ja, vad heter det? Hampton Court. Hampton Court blir det. Yes. Efter det har vi avverkat London. Ja, sen är vi klara med London. Om vi inte ska ge oss på Buckingham också. Buckingham kommer stå där. Ja, vi får se. Ja, det behöver vi.